Visste du att en majoritet av världens alla barn är flerspråkiga? Bara i Sverige växer en tredjedel av alla barn upp med en förälder som har ett annat modersmål än svenska, och många av dem blir själva flerspråkiga. Sanna, varför är det bra att låta barnet lära sig det språk som föräldrarna har med sig, även om man bor i Sverige? Jo, men det är ju så att de språk man talar, de utgör en del av ens identitet. De påverkar hur man ser på sig själv och sin plats i världen och var man känner sig hemma. Och då är det jätteviktigt att inte bara få med sig samhällets språk, utan även språket som talas inom familjen, kusinernas och mor- och farföräldrarnas och föräldrarnas språk. Mm. Finns det några nackdelar då med att lära sig flera språk samtidigt? Nej, egentligen inte. Förut så trodde man att ett barn som lärde sig många språk på en och samma gång blev lite sämre på alla. Men nu vet man att det inte är så, utan alla barnets språk berikar varandra. Dessutom så har de en liten fördel när det gäller att börja lära sig läsa. För barn som är flerspråkiga har ofta en bättre förståelse för språket som fenomen. Och det kan hjälpa dem. Men hur gör man då? Är det något särskilt att tänka på? Ja, men språk, det lär man ju sig i samspel med människor som man tycker om. Så det viktigaste är att använda språket, att prata med sitt barn, läsa för det, sjunga för det på språket. Man kan till exempel ta och bläddra i fotoalbum och prata om bilderna. Det som är viktigt är att tänka på att använda språket i alla möjliga sammanhang. Även utanför familjen och på platser där alla andra pratar svenska. För då visar man sitt barn att man är stolt över språket och ger barnet förutsättningar att också vara det. Är det någon nackdel med till exempel, ibland så kanske man ställer en fråga på sitt eget språk och så svarar barnet på svenska eller byter språk mitt i, gör det någonting? Byta språk mitt i, det kallas för kodväxling. Och vuxna som pratar flera språk gör det också hela tiden. Det betyder inte att man är sämre på ett språk, utan det är bara någonting som händer. Hur kan biblioteket hjälpa den som pratar flera språk då? På folkbiblioteket här i Kiruna, det vill säga stadsbiblioteket, filialerna och bokbussen, så har vi böcker på sammanlagt 15 olika språk. Till exempel arabiska, tigrinja och persiska. Skulle det sen vara så att man vill låna in böcker på något språk vi inte har, så är det bara att säga till. För det gör vi gärna och det kostar ingenting. Sen är det ju så att bokutgivningen ser lite olika ut i olika länder. Så de här allra lättaste pekböckerna, de kan vara lite svåra att få tag på många språk. Så då brukar vi rekommendera att man lånar hem en pekbok på svenska och pratar om bilderna på sitt eget språk. Just det, smart. Se, den lilla kanin. Jag ser de blå också. Och sen har vi ju på biblioteket också böcker på minoritetsspråken nordsamiska, meänkieli och finska. Och vi har också språkpaket som man kan hämta ut gratis om det är så att man vill föra vidare de här språken till sina barn.